5, 4, 3, 2, 1. The master demands your doom! Du ska inte stå framför honom. Aha. Du får ju stacks en all night. Ja, men... The might of sea and sky must aid our champion, Golgoneth. Stack. Det är bara två antar när du blir bra med din stack. Hembefin. Nu är det orbs uppe. Så står bredvid den orben ni känner är roligast, tror jag. Beware. Nu är det en svart pöl i melien då. Ja, det var mitt fel. Låt. Beware. Det är kan resa vansa. Akter. Kan jag ponta nu då, eller? Kör. Beware. Får ni den svarta pölen, gå bara bakåt. Spring inte framför gruppen. Två. Akta, gå åt sidan. Beware. Så, har de. Beware. Let the fury of the sea wash away this corruption. Nice. Bombfas. Var noga med vad ni har över huvudet. Så ropar ni på tanken att ni vill. Jag har faktiskt alla. Jag har inga. Jag tappade alla. Att ni snurra. Cool. Vilken färg har ni sagt är de stora bomberna? Grön. Vad tycker jag på mig för någonting? Stopp, vänta. Akte. Cardi styrker kram. Cardi har den stora. Jag trodde inte tänkt på det. Du springer till. Du går till Cardi. Fred, du ska till Cardi. Rädda Cardi innan han dör. Fred. Va? Inte grön. Okay. Ja, han tog hand om sig själv. Ska alltid till grön. Tank ska alltid gå till grön. Okej. Fyra. Jag har den stora bomben. Vänta. Jag är stor nu. Ja, kom hit. Till mig. Ja, men jag är aggro också. Jag kan bubbla, det går inte. Det är för långsamma. Hur ska man göra det om man har stax? Men det är skitsamma med staxen. Det gör det inte stax. Ondare än vad ni tror. Det spelar ingen roll. Ni kan ta okay, det är okej okay, att ibland hamna på fem. Jag har den. No hope, just pain, only pain. Jag och Mandela tänkte så fick man köra till fem när man låter. Nu kör vi! The one force that can bind your relentless fury. Det är nästa. Sista va? Det är nästa. Nu är Adds här va? Ja, nu är Adds. Nu dödar vi kan inte kroppa i. Yes. Skog får vara ledare. Du vill också inte vara. Och så kvarta biken. Nej, jag tror inte det. Nu ser ni, där är en som tar mera damage av. Jag har en annan. Jaha, du, min weak aura sätter ikoner över facet på alla som tar olika damage. Mm, nej men det är inbyggt, tror jag. Jaha, oj. Ja, där är det. Nu går alla åt lite olika håll här. Följ
Någon måste sätta upp en mark och bestämma att ta den in. Ta skogstaget. Ja, jag är ensam. Så, orange. På nature. Vilka är det som gör... Vad är de som gör... Bacon. Bacon. Det var bara en som fick vapen i Norman. Ja, jag väntar fortfarande på att komma en till, jag tänkte. Det var bara jag också. Heroic. Jag tror vi dödar den som blir den stora. Vi gör vi först. Så vi fick ner honom precis när han spawnade. Mm. Och det är därför ni bara fått. Kommer i slutet. Det är det som är så roligt. Man är såhär, lalala vilken tråkig fight. Sen bara... End it all! No! Går att samla efter oss nu? Inte första gången. It must not end this way! Bye bye, Fubar. Hope is not lost, High Father. The spark still flickers within these mortals. Undvik. Arise, champion. Release. Och ta inte. Tanks måste inte träffa, för när inte träffar den nu så kommer en fight att starta. Så det vill vi inte. Då kommer vi inte. Så Fred kan vi inte träffa dem. Nu. Beware. Okej, stå inte skit. Spring iväg med bomber. Döda warps. Beware. Warps. De är framme nu. Jag säger till dig. Jävla troll. Beware. Mera damage på warps. Vi måste vara mycket snabbare på warps. Melee måste också hjälpa till. Vi har inte så många ranged. Beware. Swap out. Oops, come on. Beware. Man kan inte ha tre pots i den här fighten. Ja, just det. Så nu kan den ett gå och ringa av. Tonta. Beware. Beware. Tonto. Beware. I find it. Det var en jävla skillnad mellan heroic. Beware. På det här, för att det är typ ingen som där. Om man blir om stacksen här, det blir man inte på. Många orbs. Beware. Luka orbs. Tonta. Orbsen blir alldeles för stora nu. You guys suck at orbs. Beware. Nu ska vi be då, eller ska vi inte ha någon? Den här fasen. Jag tror att vi är för inne på att vi inte kan ta orbs just nu. Right, hitta en färg. Och inte den färg.
Beware. Den stora sätter grön. Annars. Ja. Lucemas! Med Instagibba igen. What the fuck? Lululul. Bra cinematic, jag kollar på någon video först. Pressa när någon kan.